Nu ska vi ge på Twushy med Heart of Steel, Eurovision version Ukraina, officiell musikvideo Eurovision 2023. Vi lyssnar. Effekter. Jag tyckte det var otroligt, lite så här bra låt, häftig stil med så här både med rörelse på scen med här effekterna med, ja, jag tyckte det var otroligt väldigt bra, häftig låt med omgivningen och kläderna överlag, så det var en låt jag fick så här gåshud ifrån med både med dansen, rösten och så, det var, jag tyckte verkligen om låten. Så ja, nej, så att, ah, bra låt, häftigt. Wow. Nej.